personliga Persson satt en morgon vid frukostbordet och läste i Morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördaren hade använt vissa attiraljer, dessa nämndes i bladet, och det var väl bra det. Personliga Perssons fru och hans vidriga dotter, de sötter i sina särkar i nu och sina papiljotter. Persson såg på dem med föga sympati och i sitt stilla sinne tänkte Persson tvi, fast han ingenting sa det. Och det var väl bra det. Personliga Persson får med bussen som alla andra, i överrock och med handskar och hatt låter han sina tankar vandra. Och tankarna får precis som de vill, ingen hade kunnat gissa sig till vad slags tankar han hade. Och det var väl bra det. Personliga Persson får mot hemmet per tunnelbana, en 37 brännevin har han med sig av gammal vana. Sen spöar han sin fru med dunder och med brak, somnar som ett svin och vaknar som ett vrak. Men så roligt det var det, och det var väl bra det. Personliga Persson står i telefonkatalogen, och om du de rätta siffrorna slår så svarar han glad i hågen. Visst finns det många Persson, men personliga Persson finns det bara en, och det råkar vara jag det. Och det var väl bra det.